Igår testa news! Hej, välkommen till Idol Tensta News. Här bredvid har vi Admias Idol Tensta. Hur kändes det när du vann Idol Tensta? Bra. Vad har du gjort sedan du har vunnit? Jag gjorde film av Idol Tensta. Jag köpte kostym och började på danskurs. Vad trevligt. Vad fick du för reaktioner runt omkring av människor och kompisar? Ja, min musiklärare i skolan, han visste allt om Tensta marknad och så. Sen i skolan en gång såg han mig dansa och tyckte att jag var bra. Så han ville att jag skulle dansa där. Så det var han som hjälpte dig för att få information om Idol, okej? Nu ska vi titta lite på Admias och hans talang. Ja, det här var din produktion med Adam Tensta. Jag vet att du har lärt dig andra saker också. Kan du berätta lite om vad det är? Det är samba och capoeira. Vad är samba? Samba är man spelar trummor och capoeira är en brasiliansk kampsport. Jaha, okej. Okay. Då ska vi se lite på capoeira och samba. Och träffa andra människor. Människor från hela Stockholm kan komma hit och det, jag tycker det är ett perfekt exempel på ett lyckat integrerat evenemang. Där alla, många olika människor kommer tillsammans. Män, kvinnor, svarta, vita, spelar ingen roll. Jag undrar vad Tenstaborna tycker om Tenstamarknaden. Mycket uppskattat faktiskt. Alla tycker om det. Unga kommer hit, kollar på de här uppträdandena. Det brukar alltid komma sådana här kända artister från hemlandet, så det är mycket uppskattat, bland äldre också. Sen finns det ju de här karusellerna för minsta barnen, så det är mycket uppskattat från morgon till kväll. God mat, god mat från världens alla olika hörn. Mm. Ska vi upp och fråga de andra Tenstaborna vad de tycker? Ja, det tycker jag. Amo. Vad tycker du om Tensta marknad? Tensta marknad, den är bästa marknad i hela världen. Hela världen? Ja. Förklara. Våra unga som rör sig här, de är härliga. De är härliga. Och absolut bästa. För bättre kunder, snabba. Vad ska jag göra? Kolla vilka kunder jag har. Vad ska jag göra? Ingenting, det är fint. Det är fint. Musik. Aktiviteter, du vet, gångar, den här maskinen, den där stora som går upp botten. Det är jättefint faktiskt. Okej, Ammo, tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Tensta marknad? Ja. Jag tycker att det är en väldigt bra marknad faktiskt.
jämfört med andra marknader som jag varit på. Tensta marknad? Ja, om jag ska vara ärlig, så första gången jag var på Tensta marknad så tyckte jag det bara var så kommersiellt. Det var ytlig musik och det var mycket kränga grejer. Då sa jag att det fattas lite mer kultur och engagemang från de boende och ungdomarna, så att man har mer att göra. Man ska inte bara gå och köpa saker, utan man måste göra saker också. Skapa, kreativt skapande, det är jätteviktigt. Vad tycker du om Tensta marknad? Jag tycker att det är bra. Är det bra? På vilket sätt? På alla sätt. Ja, Nimba, vad tycker du om Tensta marknad? Jag tycker det är jättebra, det är mycket folk och man har roligt, man träffar jättemånga personer. Och sen musiken och allt, och scenerna. Vad jag tycker om Tensta marknad? Olika. Jag har varit med på den väldigt länge eftersom jag har jobbat här sedan 76 i området. Ibland är det jättestökigt och ibland är det trevligt, så det är olika. Jag tycker det är bra att Tensta marknad är roligt. Folk kommer ut, det blir fullt i centrum. Många människor är där. Det är kul. Hur länge har Tensta marknad pågått? Ja, om man räknar från 87 så det här är det 24. Och alla frågor när blir det marknad, vem kommer att uppträda, hur ska det uppträdas, vilka artister finns, vad finns det för program. Alltså det finns rätt mycket sånt. För att det inte bara Tensta marknad. Inne i den här festivalen finns det andra festivaler som sorterar under Tensta marknad. Exempelvis vi har Bagdad Café som är alltså världs poetsfestival. Så det är poeter från hela världen som kommer och uppträder. Det är alltså en festival i sig. Vi har exempelvis Tensta Idol. Folk som bor i Spånga Tensta eller verkar i Spånga Tensta, ungdomar, så kan de uppträda och bli Tensta Idol. Det är också en festival inom festivalen. Sen har vi något som heter Barnkarnevalen. Och det är alltså också en stor företag. Det är alltså barn från olika länder och olika miljöer så att de ska uppträda med sina nationella direkter och allt möjligt. Det är världsartister, det är jättemycket besökare, det är mycket uppskattat. Vi har t-shirts, vi har affischer, vi har allting, vi har ungdomar inblandade, vi har föreningar inblandade, det är jättemycket. Tack för din tid. Tack själv. Som vi fick intervjua dig. Det är ingen problem, ni är alltid välkomna. Tack så mycket. Tack. Tack, tack. Hej, det här var ett program om Tensta marknad. Nästa program så kommer vi följa deltagarna i Idol Tensta. Missa inte det programmet. Hej då! Välkommen till Idol Tensta 2010 hos Drach! Han är tog en smil till sig. Ja, jag sa till dig, Bisha. Men du ska se sig. Jag vet hur man ser. Hej, jag heter Laila. Det här är kompisar. Mitt tur från Burk. Vem är du då? Jag från Thailand. Och det är jättefint att du skiljer. Jag skojar bara.